Affrontare le schia. Se posti voli, te stile, Alltså mina just det skottet, eller? Åh, jäklar! Det är bra, come on, let's go, let's go, let's go! Tight in defense! I was just talking about keeping it tight, and first thing you do against Jess... Yeah, go ahead. Åh, jäklar, jag ska inte på Damn. Hey, but when you still hit it, Eric. Ja, det är det. Abdallah kommer nu ner för att vår mittback ska komma ner. Och då är det fri där uppe. Så höger mittfältet som vi vet inte vem det är. Måste fram direkt. Bra Erik! Bra Erik! Bra Eva som har varit. Bra! Bra Eva! Vi vinner nu! Kolla! Åh, Simon! Bra grabbar! Kom igen! Come on, wake up! Back up defense, somebody over there! Back up defense! Jävlar. Hey, kom ihåg, Hey, kom ihåg. Remember who we got. Back up. Jag vill inte göra. Jag vill inte göra. Bra Gurka! Kom igen! Kom igen! Vi sitter! Ah, kom igen nu grabbar! Kom igen nu grabbar, kom igen nu grabbar! Det är inte det! Det är inte det! Jag kan inte ens riktigt. Det är stretcha. Kom igen, Eva, kom igen, Eva, let's go, let's go. Push, push, Ahmed, push. Alla vid min. Alla vid min. It's okay, let's go, let's go. Hahaha.
Bro, Iva, Iva, půjčet po Iva. To, to, půjčet! Bro, Iva. Ej, stop! Go! Come on, grab, take it easy. Breathe, take it easy. Sam stummer. Oh, oh, oh. Ja, kom igen. Bra, Ivan. Kom igen. Kom igen, grabba. Don't miss too much, that's what you're gonna score here. Don't miss too much. Back at him. Timon, go in, get here, go. Don't miss a home. Timon, go in. Hur fan kunde du missa här? Kommer missa för mycket? Sätter på honom och sånt honom. Det var Anders som var satt som hade typ perfekt Sverige. Bra Ivan, fortsätt Ivan, fortsätt Ivan, det är bra Ivan. Bra Ivan. Det är bra Ivan, fortsätt Ivan! Ut i hörna, ut i hörna. Det är vår. Domaren, den var ute! Bollen är ute just nu. Domaren, snäll. Det är inte... Den låg utanför! Man ska ju backa av. Det är bra, Birkan! Fortsätt, kom och backa hem! Jobba hem! Det är bra, Helge! Alltså, kom igen, du missar inte för många lägen just nu! Come on guys, go, alltså, go, go! Du måste få mer upp! Missing too much now, come on! Mer människor måste upp. När de är på anfall. Jag är så glad att jag kan stå med. Bra, Helge! Kom igen nu! Kom igen, så! Fan! Vit boll! Nej! Fan blåser han för nu då? Kom ni vakna!
alltså guldläge va? Kör, kör, kör! Nej, fan. Kom igen nu, kom igen nu. Skotta! Satan, jo. Hörru, vilken boll jag ska köra. Shit.